Det är så att ska inte Gud finnas så ska inte jag heller sitta här i här ikväll, och det är, jag är otroligt tacksam för att jag får vara med själv. Jag har inte behövt bli någon religiös typ som reser omkring med sin granne och skryter om sig själv, utan jag får helt enkelt bara vara den bristfälliga person jag är, och ja, jag får tro på Gud och leva livet. 15 år utan alkohol och droger, och det var det värsta problemet i mitt liv. Försökte många gånger bli fri. Försökte olika metoder och ingenting hjälpte mig. Sen då jag gav mitt liv åt Jesus och blev på nytt för, så gjorde han mig fri. Jag ska lira en låt från min senaste platta som heter Born Again to Rock and Roll, att vi är på nytt födda. Och det är många som tycker att som, om man är troende så där kan man inte lira rock and roll, men jag tycker det går bra som helst, ja. Tack ska ni ha. Tidigare så trodde jag ju inte alls på Gud och det här. Jag tyckte att kristna var såna här underliga människor. Men sen så blev jag en kristen. Och jag har skrivit en bok om mitt liv, och den får ni gärna ta här. Den är gratis. Den heter Varifrån kommer jag? Vem är jag? Vart är jag på väg? Och det här var frågor som dominerar min barn och ungdom. De la händerna på mig och bad för mig om att jag skulle bli fri. Och den kvällen blev jag fri. Jag förstår inte hur det gick till, men sen 3 januari 2007 har jag inte druckit en droppe alkohol eller rört i droger. Och jag är otroligt tacksam för det. Och tro mig, då jag blev troende så blev inte livet perfekt, och jag blev inte perfekt, jag blev egentligen ännu, ännu mer operfekt, då man börjar se sig själv från ett annat perspektiv och se vad man har gjort, så blir man rätt så liten och Gud blir stor. Nobody wants to meet this place. Most of us fall.
skulle ljuga om jag skulle sitta här och säga att jag är helt fri från all rädsla, all fruktan. Självklart vill jag inte dö. Ingen vill ju dö. Vi vill ju leva. Och sådär. Det är mänskligt. Men jag har fått en frid som inte kan jämföra med något annat. Jag har fått ett nytt liv. Amazing grace, how sweet the sound. Down healed and said, it's a miracle, too many words to say. Ikuisuus on suuri kysymysmerkki ja mä oon oppinut näiden 15 viimeisen vuoden aikana, että se on ihan meistä itsestä kiinni, missä vietetään ikuisuus. Että se on... Se on mun luonne, että mä oon vähän tällainen, mulla on temperamentti ja suuri suu, mutta Jumala näkee meidän sydämen, hän näkee sinun sydämen ja hän haluaa, että me kaikki tullaan hänen luokse. Olin tehnyt väärin ja mua kadottiin. Ja mä oon erittäin kiitollinen siitä, että mä oon saanut tämän uuden elämän. Mun ei enää tarvi dokata, mun ei enää tarvi käyttää huumeita. Ja ei enää tarvi pelätä sillä lailla, kun mä pelkäsin ennen. Mä tiedän, että kun mä kuolen, mä pääsen taivaaseen, koska Jeesus on jo tehnyt kaikki minun ja sinun eteen. I really want you, I want to feel you, I really need you, in my heart. Tuli taukseni. Se on mun mielestä ihanaa, että me saadaan elää siinä varmuudessa, että Jumala on aina siellä. Hän ei niin kuin lähde mihinkään. Ja vaikka meillä on kuinka vaikea ja kuinka masentava päivä, niin Jumala on silti siellä. Vaikka meillä ei olisi toivoa, niin Jumala on silti siellä. Jeesus on Jumalan lahja meille. Ja se on niin yksinkertaista, että Johannes 3:16 sen sanoo muutamin sanon, että niin Jumala rakasti maailmaa, että hän lähetti poikansa, jotta joka ikinen, joka uskoo häneen, pelastuu ja saa iankaikkinen elämä. Elikkä ei se auta, että mä matkustan bussilla ja kerron ihmisille Jeesuksesta, ei se mua pelasta. Ja ei se auta, vaikka sä laittaisit 100 € päivässä kollehtiin. Ei se sua pelasta. Vaikka sä auttaisit kaikki tädit kadun yli ja olisit maailman paras ihminen, niin se ei se sinua pelasta, vaan usko Jeesukseen pelastaa. Sua, Herrani, sua ylistän ja rakastan.
Ei mitään, koska sinä hyvä olet.